kompisar! Välkomna till dagens video. Har du någonsin önskat att du skulle kunna teleportera dig själv till en helt främmande plats någonstans i världen? Då är det här spelet för dig. För det här spelet kan man nämligen bara gå in i en sån här kapsel, dra i spaken och sen får vi se vart vi hamnar. Vi spelar ett spel som heter Place Roulette. Så att vi kommer nu alltså teleporteras till ett helt random ställe. Någonstans i Roblox fantastiska värld. Så vi ser helt enkelt vad som kommer hända. Alltså kolla här nu. Va? Vart är vi någonstans? Vänta här nu. Kan jag klättra på det här? Det är massa med träd. Och så är det stor typ gång. Eller vad ska man säga? En mur här. Vi ska se om det finns någon ingång här. Så jag har inte den blekaste om hur man tar sig in eller vad man ska göra. Så vi tar och utforskar. Och jag gillar de här typen av spelen. Wow, här kan vi ramla utanför mappen. Det vill vi inte göra. Jag gillar de här typen av spelen där vi ska försöka liksom bara fritt ta oss fram och se hur vi gör för att lösa vad det ens vi ska göra på den här mappen, så att säga. Så vi ser alltså att det är någonting. Det borde ju ha någonting med det tornet att göra. Tycker ni inte det, hörni? Det här. Ska vi se, kan vi då göra ens någonting med det här? Det verkar inte som... Vänta, kan vi göra något med det här? Vi kan inte klättra på den. Nej, vet ni vad, hörni? Jag har nog fastnat på det här. Så vi gör så att vi tar och resetar min character. Och så tar vi och testar en ny teleporteringsmaskin. Men vänta här nu. Vänta, nu när jag resetar mig så hittar jag ju dörrar här. Vänta! Precis, bara för att resetta min karaktär. Perfekt, nu har vi alltså tagit oss in. Vi tar inte en ny teleporteringsmaskin. Vi går in här och kollar vad det är egentligen. Vad är det här nu? Man kan sitta och titta här. Ja, det är bara en pool. Ja, då kunde man sitta och titta på folk som simmar. Jag förstår. Det såg ut först som att det var att vi skulle åka någonstans. Men det är bara en, liksom för att se när folk sitter och simmar där. Alltså. Okej, det verkar som att det är något research lab av något slag. Kan vi... Vi kan inte trycka på dem där. Vad händer om vi trycker på de här då? Åh, vänta. Vi flyger på de här. Okej, vad händer om jag hoppar på dem då? Ingenting. Okej, det är ingenting där. Vi har ingenting mer där. Jag vet liksom inte riktigt med vad vi ska ta och hitta på. Hittar vi ingenting mer så är det nog dags att byta teleporteringsmaskin och gå till en annan portal. Det verkar som att man bara kan vara här uppe för att kika ut över den här forskningsstationen. Men vänta, här har vi ju någonting. Har vi varit in här? Det har vi nog inte, va? Wow! Okej. Det där vill vi inte gå på. Vi går tillbaks dit, ska vi se. Vi ska försöka att inte nudda dem. Tredje gången gilt. Nej, det går. Alltså okej, frågan är om jag ens kan hoppa över de här. Det kanske är så att det inte är möjligt ens. Frågan är om det är en likadan OP här. Eller vad det är frågan om. Vänta. Det är olika eldar här. Okej. Vad innebär de här? Hörrni, det är väldigt, väldigt mystiskt där. Har ni som tittat spelat det här spelet? Och vad ska man då göra? Kommentera i en kommentar i kommentarsfältet. Ja, vet ni vad, hörrni? Vi tar och går tillbaks och testar en ny teleportör helt enkelt. För jag förstår inte riktigt vad man ska göra i det här spelet. Så där, då tar vi och... Oh, vänta nu. Jag vet ju inte egentligen vilken... Jag tog sist. Jag hoppas verkligen inte att vi går in i samma nu. Utan vi får ett nytt ställe att gå till. Men vi drar i spaken så får vi se vart vi hamnar. Okej, vi har nu teleporterat oss till ett nytt ställe. Vänta, vad är det där då? Det är något ställe ute i vattnet. Men det känns som att jag kan ju inte simma ut dit. Okej, nytt ställe. Ingen aning var vi är och var vi ska. Men det verkar som att vi hamnade på en ö den här gången. Med någon form av... Höga berg eller någonting? Kan jag ta mig in under här? Nej, det kan jag inte. Det ser ut lite som Lego också, ärligt talat. Vi har alltså underjordiska grottor, eller vad man ska säga. Grottor under berget. Och vi har ett till berg här. Vi ska se, vad skulle vi kunna utforska mer? Frågan är om vi kommer hela vägen upp. Om det är någonting på toppen som vi behöver kika på.
Ingenting här, men vi fick en bra utkikspunkt. Vi ser nu här, om vi tittar runt, att här har vi det största berget. Här har vi ett lite mindre berg och sen har vi vatten runt om. Men här borta verkar vara något hus. Frågan är hur vi tar oss dit. Vi får ta och utforska lite mer, känner jag. Vi kan ju inte komma under den här berget, men det kunde vi där. Frågan om det betyder något eller om det bara är en slump. Vi går och tittar på den här för att se om det skulle kunna vara någonting. Men det verkar inte så. Vi har utforskat det också. Det är bra att kunna checka av saker och ting så att vi inte missar något helt enkelt. Vänta här nu. Det är inte vatten det här. Det här är utanför mappen. Går jag ut där så känns det som att jag kommer falla av kartan. Vi skulle nog, tror jag, behöva ha någonting, något färdkost eller något farkost, men inte färdkost. Någon farkost för att ta oss över dit skulle vara spännande. Men då återigen så utforskar vi den här största grottan, för nu har vi tagit resten runt om. Frågan är om det ens är någonting, jag vet faktiskt inte. Eller om meningen är att det inte ska finnas någon mening, så kan det också vara. Det är många Roblox-spel som är så. Det är bara för att man ska kunna ha lite kul helt enkelt. Men vi ska göra vårt bästa för att utforska och se om vi inte kan hitta något skojsigt att... Ja, hitta en mening med den här mappen helt enkelt. Vi går in under igen och kollar om vi inte kan se någon form av knapp eller någonting liknande. Och ni som tittar får jättegärna hjälpa mig. Kommentera om ni vet vad hur man ska göra. Eller om ni ser någonting som jag inte ser. Så skriv jättegärna en kommentar ner i kommentarsfältet. Men det verkar inte som att jag kan hitta så pass mycket. Det vill säga ingenting. Vänta. Eller är det här? Är det någon dörr av något slag? Nej, det är bara en bit. Vi har dock inte varit ut här. Så vi tar en liten... sväng om ut på de här, men bara för att se ifall att det skulle vara någon som sticker ut. Och det är ingen knapp, det är ingen som är annorlunda eller något sånt. Vi går ut hit och tittar. Annars så får vi nog faktiskt ta och ge upp, hörni. Jag vet inte riktigt hur man ska kunna klara den här mappen. Jag har som sagt inte spelat det förut heller, så det kan vara så att jag är bara en noob. Oj, vad stort det var hitåt. Det var ju spännande att mappen var så himla stor åt det här hållet. Men som vi ser här borta så verkar det som att det är någon båt av något slag och ett hus. Jag tror nog att man ska hitta någonting som tar oss dit på något sätt. Men jag vill tacka för att ni har tittat idag, och vill ni att jag ska fortsätta utforska det här spelet så skriv jättegärna en kommentar i kommentarsfältet. Och glöm inte att trycka på prenumerera också för att hjälpa mig att nå 15 000. Ha det bra nu, hej då!